Jag ska visa ett exempel på hur man kan räkna ut kurvintegralen med hjälp av Greens formel i planet. Greens formel är användbar när man ska räkna ut en kurvintegral av den här typen över en kurva gamma som är sluten. Det är den här cirkeln indikerar där. Gamma är en sluten kurva. Och vad Greens formel säger är att man kan byta ut en sån kurvintegral mot en dubbelintegral över det område D som innesluts av gamma. Gamma ska här vara orienterad åt rätt håll så att den är positivt orienterad. Så bilden ser ut så här. Va? Gamma är en sluten kurva, orienterad på rätt sätt så att området innanför D här ligger till vänster om kurvan när man rör sig längs kurvan. Så det är situationen. Och dubbelintegralen då, det man ska dubbelintegrera, det är då vissa derivator av de här komponentfunktionerna P och Q som står här på precis det här sättet. Vissa förutsättningar krävs förstås av P och Q och den här kurvan gamma, det får ni kolla upp själva. Jag ska visa ett exempel, ska jag räkna ut den här kurvintegralen. Minus y tredje x plus x tredje y över gamma då som är den orienterade randkurvan till den del av enhetscirkelskivan som ligger i första kvadranten. Så gamma består av tre delar här. Positivt orienterad och området D innanför. Området innanför kurvan kallar jag för D. Och det Greens formel säger nu då, det är att jag kan byta ut den här kurvintegralen mot dubbelintegralen över det område som ligger innanför gamma. Och det jag ska göra, det jag ska integrera då, det är dq dx, det vill säga jag ska ta den det som står framför dy här och derivera med avseende på x. Så i mitt fall är det x3 som jag ska derivera med avseende på x. Då har jag 3x2. Så när jag har minus pdy så ska jag ta den komponent som står framför dx här och derivera den med avseende på y. Så den som står framför dx här är minus y3. Jag deriverar med avseende på y. Jag får minus 3y2. Minus minus blir plus här. Så det är precis det här som Greens formel säger i det här fallet. Då. Så jag vill bara hålla reda på vilken som är vilken här och göra på rätt vis. Och inte glömma minustecknet. Så får vi det här. Och det här blir ganska lätt att räkna ut. Jag bryter ut den här trean kanske. Sen eftersom området ser ut som det gör och funktionen ser ut som det gör så är det lämpligt att införa polära koordinater här. Det vill säga när jag räknar ut den här dubbelintegralen så använder jag x lika med r cos theta och y lika med r sin theta. I så fall är gränserna för r och theta i det här området blir att r ska gå från 0 ut till 1. Och vinkeln täta ska gå från 0 till pi halva. Och jakobianen för det här koordinatbytet är r, det har vi räknat ut förut. Så vi får lite träning på polära koordinater i dubbelintegraler också här. Det är väl alltid nyttigt. Så gör jag det här koordinatbytet så får jag 3. X2 plus y2 nu, det är r2 va? Och så ska jag gånga det med r. Det är tät. Om jag tänker att göra det här som en upprepad enkelintegral med r innerst så ska r då gå från 0 till 1 och täta från 0 till pi halva, sa jag. Så ser det ut på det här sättet. Här står det väl ingenting annat än r3. Så vad blir det här då? Det finns ingen täta här så täta integralen kommer att ge mig precis längden på intervallet. Det blir 3 pi halva. 3 gånger längden på intervallet som är pi halva. En primitiv funktion till r. 3 är r4 genom 4. Utvärderar jag en 0 och 1 så får jag en fjärdedel. Så summa summarum blir det här 3 pi åttondelar. Ganska smidig uträkning med hjälp av Greens formel här. Jag kunde förstås ha räknat ut den här kurvintegralen på andra sätt. Jag kunde ju parametriserat de här tre randbitarna. Och några av dem blir till och med lätta. Bidraget längs de här koordinataxelbitarna kommer att bli noll. Ni kan kolla det själva om ni vill.
Och längs cirkeln här, så gör jag parametriseringen här, så kommer den här integralen att övergå i sin 4 täta plus cos 4 täta. När täta går från 0 till pi halva. Det är inte jättesvårt att räkna ut med metoder från en variabel. Ni kan ju kolla upp och se om ni får ut den vägen också. Men Greens formel är säkert lättare sätt att räkna ut den här integralen.